Det är inte min generella uppfattning att tjejer tycker om att bli stripta och killar gillar att stripa. Det är inte min bild. Varför tror du jag har hamnat i sådana situationer? Det tycker jag är en bra fråga. Men jag vill kyssa henne. Jag vill leva hela mitt liv med henne. Fraggningsförsök eller? När man har trimmat, då får man nästan aldrig ligga liksom. Varför säger du så? Nu har jag gjort halva här va? Boys, nu i SVT Play.